Hej, hej, hej. Hej Gunilla, du är en fantastisk kreatör och designer och jag skulle bara vilja om du kunde berätta lite om din erfarenhet. Ja, jo, jag började väldigt tidigt och som tonåring till och med att göra kläder som ingen annan hade. Och det var då så chockartat så att då kunde folk inte ta det till sig riktigt. Antingen tyckte man att det var det värsta eller det bästa. Kan du berätta lite om din nya kollektion? Ja, jag har väldigt mycket enfärgat och så har jag dessutom sånt som är futuristiskt. I olika former, romber och sånt. Och sen har jag ränder nästan alltid. Och sen linjerna är dramatiska. Och det är ungt mode för alla åldrar egentligen kan man säga. Och en del är kort och en del är helt långt. Så att det ska vara spännande och ändå ganska eleganter till exempel. Det ska vara snygga knappar och det ska vara linjerna ska vara spännande och sömmarna ska vara bra och ska vara välsytt. Och man ska se att det verkligen är tänkt alltså, och som vi, våra blixtlås och våra knappar, vi får alltid beröm för det att vi har så fina tillbehör och så, och det är bra. Gunilla, du har ju jobbat med många designer, kända designer. Skulle du kunna nämna några som du har jobbat med? Ja, inte många, det är den stora och intressanta egentligen är Emilio Pucci. Det var början på 50-talet och han upptäckte mig som modell och i Stockholm när han var. Och han blev så förtjust i mig och mina kläder så att jag for till honom och var modell hos honom. Och det var fantastiska visningar han hade. Och så fick jag göra en designlinje, en egen där också. Som han sålde i sitt namn förstås. En annan känd person som var huvudgästen. Och det var Andy Warhol. Men han var ganska dragen, ganska hög. Så att han sa inte så mycket, han bara skred omkring. Men jag hade en annons i hans tidning, intervju. Så att det var väldigt roligt. Så det,